samlar på spel faktiskt. Jaha. Det är lite svårt att hoppa här. Jag vågar inte. Där har vi en 20. Tack, tack så mycket, Maj-Britt. Alex är på jakt igen. Välkommen till en ny video. Det är dags att dra ut i second hand butikerna och rota och pilla och få smutsiga händer. Följ gärna nörderiet på sociala medier här. Glöm inte vår Discord som vi brukar tjata om, men den är aktiv och den är trevlig. Gå in där om du har ett intresse för att gå på loppisar och dela med dig av det du köper på loppisar. Likea videon, det hjälper oss mycket, så gör gärna det. Cut! Exakt en halvtimme och 200 kronor exponerades, eller jag får säga, spenderades på en hyfsat fin stack. GTA till PlayStation 3, GTA 5, 25 kronor. Driver San Francisco, 25 kronor. Vi har lite Wii-spel, Batman, Lego, 20 kronor. Sen jag vet inte riktigt varför jag tog den, men Agents of S.H.I.E.L.D. Jag har inte någon större avsikt att börja på mig Agents of S.H.I.E.L.D. faktiskt. Jag hade hellre haft det på Blu-ray. Det tilltalar inte mig jättemycket faktiskt, men 25 kronor, in med den i Marvel-samlingen. Va fan. Mio min Mio, 25 kronor. Ben 10 till Wii, 20 kronor. Monster High, 20 kronor. Lite filler titles till Wii, Planes, 20 kronor. Bundlar ihop dem med ett eventuellt Wii som man hittar, så ökar det väldigt lite. Ett GameCube-spel med ingen annan än Kobe Bryant, rest in peace får vi nästan säga. Bara det är ett GameCube-spel så plockar man det. Det kunde nästan lika gärna varit FIFA 07. Ingen manual, tyvärr. Men det är ett GameCube-spel, jag kan inte hålla tassarna borta då. Så vi tog den. Så ganska bra, börja. Jag är glad att jag svängde hit på denna Erikshjälpen här i Åkarp också. Jag tänkte inte göra det först, men nej, pallar inte. Men så fick jag lite feeling från förra stoppet. Jag fick lite spel och sådär. Nej, men vi kör. Och vad hittar han? Nintendo DS, fat version. Första versionen av Nintendo DS i bra skick för 295 kronor. Den är i bra skick, jag testade den så att den fungerar.
Där ser ni, den är igång. Har den stylus. Den hade tyvärr ingen laddare, men det är sånt som man löser sen. Inga problem, ingen stylus, det löser vi också. Och en stor anledning varför jag blev så glad att hitta DS:en var för att den här lådan har stått tom så länge i hyllan och bara väntat på en konsol att få i sig. DS:en kan nu pryda denna lådan så det blir ännu mer komplett i alla fall. Så riktigt kul. Denna börjar bli liksom svår att komma åt. Vi fick även med ett Nintendo DS originalväska till den. Jag hade en exakt likadan sån här när jag köpte min första DS. Dock i blå, spelar ingen roll. Skitsnygg i grå också. Fick även med Simpsons Game till DS:en. Skitnice. Men jag är så nöjd och så glad att jag hittade denna DS-fett. Sådär, någonting ser cirka 2 timmar ut ibland av lite second hand shoppande, lite Roblox-figur, lite Paw Patrol, lite Peppa Pig, lite såhär julklapps slash flip-grejer, bästa idag, DS:en och lite spel, tummen upp. Det går väldigt bra. Det var fint. Ja. Har du swish? 3. Vad tar du på denna leksakspåsen? Alltihopa. Lite blandat, lite gammalt, lite nytt, lite Paw Patrol. Ja, det är främst Paw Patrol som är så. Ja, vad tycker du själv? Jag har 100 spänn för det. Ja. 120 går bra. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Vad kostar pumporna?
10 kronor styck. Vad kostar du? Den är 200 kronor. Hur många bara är det? Ingen aning, jag vet faktiskt inte. Kostar de här Transformers-figurerna? 100 kronor för samtliga. 100 för samtliga? Ja. Bilarna. 10 kronor styck. Då måste jag kolla med min man som är här borta någonstans. Ja. Det finns ingen laddare. Tar du för de tre där då? Jag säljer alla. Alla tillsammans? Okej, yeah. Okej. Okay. Har du tagit 50 för det? Nej, 100. Ja, förstå. Hur gammal är den här? Vet du? Jag vet inte. Nej. Det är, vi har tömt en bekant. Vad den där. Ja, alltså jag vill ju bli av med den, men 80 kronor. 80 kronor? Okej. Ja. 60 kronor. Nej, 80 kronor. Okej. Jag är konstig, det är många sidogar är åt dig. Visst. Maja. Tar du för dina spel? Ja, det är bredvid där, det är trean. PS3, precis. Yeah. 30 kanske styck. Ja. Yeah. Kolla dem här. Har du tagit en 50-lapp för tre? Går det bra? Det går bra. Schysst. Kör vi på det. Den kom där. Ja. Tack så mycket du. Kostar de spelen? 20 styck, ja. Ja, de var snygga. Perfekt, jag tar denna här av dig. Där kommer 20 till dig. Tack så mycket du. Kostar dina spel? 20 styck. Eller du har den där gamla mackaffären kvar. Ja, men det har man ju. Har du det? Ja, faktiskt. Jag samlar på spel faktiskt. Jaha. Ja. Ser man. Ja. Ja, det var det. Tack så hemskt mycket. Har du allihop? Mer eller mindre. För då kommer han bli glad. Ja. Han spränger mig på frust. Ja, det är ju perfekt ju.
Det är nästan lite begagnat. Du säljer dem vidare eller hur gör du? Alltså jag brukar köpa lite större paket. Spara det jag vill ha till samlingen så att säga. Och sen så säljer man lite för att... De är lite svåra de här 360 nu. För de är ju så himla begagnade. Ja det är de. Då köper man ju till och med spelen digitalt. Exakt. Så fysiska spel börjar ju sina ut så att säga. Vet vad du gör? Jag har ingen aning vad du gör. Nej, jag bara kollar om de är lite repiga och sådär. Lite smått så. Ska vi se här. Var de repiga det du låter bak? Ja, den var lite väl. Jag vågar inte riskera den faktiskt. Men det är okej. Okay. Vet jag det? För då ska jag kanske lägga undan. Alltså jag säger inte att den inte funkar, men risken finns ju. Ska vi se. Ja, kan vi säga en hundring jämt? Går det bra? Ja, ja, ja. Perfekt. Du har Swish där också. Perfekt. Då tar vi dem av dig. Hundring kom till dig. Lite svårt att hoppa här. Jag vågar inte. Vad ska du ha för dem? 100 styck. 100 styck. Kostar den? 20. 20. Har du Swish? Ja. Ja. Där har vi en 20. Tack, tack så mycket Maj-Britt. Tack så mycket. 10 för alla. Kostar de här figurerna? De figurerna, de tillsammans, spelar eller? Tillsammans. Yeah. Plus Ford och den. Okej. Okay. Det är tillsammans de. Alla 200. 200, okej. Okay. De är jättedyra, men de som är gästa, det är helt. Ja, ja. Men de är allt du får. Ja. Har du tagit 100 för dem? Nej. Inte, de är jag förstår. De är inte mina, så jag säljer till. Nej, jag förstår, ja. Så han sa 250 på 200 igen. Ja, okej, okay, okej. Okay. Går det bra idag? Ja, sådär. Det var ingen dålig Batman-figur där. Vad kostar dina spel? Va? Vad kostar dina spel? Det är du 30 kronor styck sådär. Ja. Ja, precis. Vad tar du för den? Den, ja. 300 med. Sladdar och kontroller, ja. Någon gamla spelare. Ja, det är bara att rota.
Äntligen fyllde vi kassen. Låt oss se vad som döljer sig i den. I obetalt samarbete med Coop. Så någonting. Börjar med det tråkiga. Denna påsen var full med leksaker. Paw Patrol och lite random skräp. Paw Patrol är ju inte skräp om man vill tjäna sina pengar tillbaka på vad man köpte denna påsen för. Det vill säga typ, vad var det nu? 120 kronor. Och i den påsen var även dessa finingar. Dino Riders, dinosaurier. Ett tips att leta efter dem är att liksom titta på de där söta ögonen som då symboliserar Dino Riders figurerna. Samt att kolla för märkningen Tyco. Så 120 för alla de klusterna fake Sonic figurer, en väldigt okomplett Mighty Max. Var inget dåligt köp, så pengarna plus profit på bara detta skräpet. Och sen bara kom de på köpet. Dock inte denna White Ranger som jag blev otroligt glad för att hitta. Den gav jag 20 kronor för hos en annan säljare. Och det är ju en sån flip med flipphuvud. Som jag inte fixar med en hand, eller? Jo då, titta. Så den går rätt in där i Power Rangers-skåpet. Underbart att hitta, jag blev så otroligt lycklig när jag såg den faktiskt. Sen tar vi då spelen. Alla de här 360-spelen gav jag en hundring för. Racing-spel ska man faktiskt hålla utkik för. Det finns ett litet värde i vissa titlar. Star Wars Battlefront till PS2 gav jag 20 kronor för. Dessa spelen gav jag 50 spänn för, där Sonic Generations var det bästa, absolut. Så jag är faktiskt väldigt nöjd med dagen. Tack så jättemycket för att ni har tittat på denna videon. Glöm inte att likea denna videon, subscriba på kanalen, in och följ våra sociala medier, så hoppas vi ses väldigt snart. Nörderiet is out!